Vilken färg är det på strumporna? Vilken färg är det på strumporna? Vad är det för färg på strumporna? Vad är det för färg på strumporna? Vilken färg har strumporna? Vilken färg har strumporna? Vad har strumporna för färg? Vad har strumporna för färg? Du kan använda frågeordet vilken. Du kan också använda frågeordet vad. Titta gärna på filmen om olika frågeord på grammatiksidan. När du frågar om färg kan du använda verbet är. Vilken färg är det på strumporna? Du kan också använda verbet har. Vilken färg har strumporna? Titta vidare på grammatiksidan. Titta på filmen som handlar om är och har. Vilken färg är det på BH:n? BH:n är vit. Vad är det för färg på trosorna? Trosorna är beige. Vilken färg har kalsongerna? Blå. Vad har strumporna för färg? Vit. Vilken färg är det på kjolen? Kjolen är mörkblå. Vad är det för färg på kjolen? Kjolen är ljusblå. Vilken färg har klänningen? Klänningen är mörkgrön. Vad har klänningen för färg? Klänningen är ljusgrön. Gul, gula. Blå, blåa. Vilken färg har hon på t-shirten? Hon har gul färg på t-shirten. Hennes t-shirt är gul. Vad har hon för färg på shortsen? Shortsen är blå. Vad har hon för färg på shortsen? Blå. Vilken färg är det på strumporna? Strumporna är gula. Vad är det för färg på skorna? Skorna är också gula. Vilken färg har hon på t-shirten? Gul. Vad har hon för färg på strumporna? Gula.
Det är en gul t-shirt. Men det är två strumpor. Då blir det gula. En gul. Två eller tre eller fyra eller fem gula. Vad har hon för färg på shortsen? Blå. Vad har hon för färg på strumporna? Blåa. Ett par shorts. Två strumpor. Blir det ett par blå shorts och ett par blå strumpor.